Ja, ursäkta mig, men kan du prata lite högre? Samres, Anna. Samres, ja, jag menar väl. Ja. Ja, jag vill resa kollektivt. Ja. Ja. Har du färdtjänst? Ja. Vilket kund eller personer? Ja, men herregud, gå inte så fort iväg nu, så nu ska jag förklara ett och annat för dig. Jaha. Ja, så här är det. Att jag är, just nu är jag hemma. Ja. Och jag vill gärna resa med någon. Alltså till en restaurang. Jaha. Ja, med en trevlig människa i sådär 75-årsåldern. Ja, det vet jag inte om jag kan ordna faktiskt. Försök, gumma. Försök. Jag tror inte det är så många som åker med oss som är i den åldern. Nej, hur gamla är de då? Det är oftast lite äldre. Lite äldre? Ja. Jaha, men ja, 85-årsåldern då, låt oss säga det då. Ja, vad händer det nog i den åldern tror jag, många av dem. Ja. Kan du fixa fram en trevlig person? Ja, men vad har du för kund eller personnummer då? Kund eller personnummer? Ja. Ja, men jag vill åka med någon, sa jag. Jag kan inte hans personnummer. Jag kan inte bestämma att någon ska åka med dig. Ja, men gud, varför heter ni samhällsåkning då? Nej, vi heter samres heter vi. Det är färdtjänst för folk som inte kan åka vanlig kollektivtrafik. Nej, precis. Och nu vill jag ha någon som åker med mig. Ja, ja. Alltså man måste ha från kommunen först att man har rätt att göra det. Ja, men herregud, om jag inte kan åka bil så kan jag väl inte det. Nej, men det ska man ha beviljat från kommunen då. Ja, men ska jag sitta här i min garderob hela dagen då? Visst pizzor. Nu vill jag åka till en restaurang. Ja, men då måste man ha färdtjänst om man ska åka med oss. Ja, men hur får man det då? Då kontaktar man kommunen. Men kan inte du fixa det? Nej, det kan jag inte. Får du inte det? Nej, det får jag inte. Jag får bara beställa resor för de som har beviljat färdtjänst. Men du, låt oss säga så här. Jag har en ask hemma. Jaha. En ask fylld med gamla smycken. Jaha. Om du får din asken av mig. Nej, det kan jag inte göra i alla fall. Det är genom kommunen du måste ta. Ja, men var inte dum nu. Om du får den där asken, kan du ordna det åt mig? Nej, det kan jag inte. Vet du vad den asken är värd? Ja, men det spelar ingen roll, för jag kan inte ordna det i alla fall. Jag har till och med en ring från 1800-talet. Ja. Fast den får du inte. Nej, men den vill jag ha. Ja, men det spelar ingen roll, för jag kan inte ordna det i alla fall. Låt oss säga att jag känner den här, att det var ett rött slagfält med fulla döda kroppar. Men uppreste sig en person strålad av glans. Och hans namn var Bengt. Känner ni Bengt? Jag känner ingen Bengt. Inte det? Nej. Skrattar ni åt mig där bakom? Nej. Jo, det gör ni visst, det hör jag, ser du. Ja, men det är en kollega till mig som har pratat med en annan kollega. Ingen som hörde vi säga. Ja, men ni pratar om mig där bakom. Vad sa du? Ni pratar om mig där bakom. Nej, de hör inte vad du säger. Fy skäms. Skäms du?